Tja bror! Läge! Titta, här är min nya mobil. Men den har ju en spricka. Nej. Ja. Gör det. Är han död eller? Ja, Tänker du på samma sak som jag? om jag gör. Varsågod. 1, 2, 3. Vad gör ni? Kanske var lite taskigt att vi slängde honom i sjön. Då ska jag döda er. Fan! Tjenare, jag vill fixa. Du vilken guld? Nej. Kom, du får vara med i vår YouTube.